Jag heter Victoria Falk och jag har suttit med i årets skuggstyrelse. Året som har gått har varit både väldigt roligt och lärorikt. Och det är en fantastisk möjlighet att få inblick i hur en styrelse arbetar. Och det som också varit kul tycker jag är att man har fått träffa både personer från Linköpings näringsliv och även studenter som pluggar andra program än vad man själv gör. Så jag tycker absolut att du ska ta chansen och söka till nästa års skuggstyrelse. Tack och hej!